Och välkomna till ny vlogg. Vi ska sticka direkt till mataffären och handla lite saker som vi behöver. Ica har ägg, en e-kaffe, lite vindruvor som det var extra pris på, avokado, kallrökt lax till Sebbes matlådor nästa vecka. Och sen till den kallrökta laxen så ska han ha potatissallad. Vi köpte nybakat lantbröd och sen så köpte vi sånt här, vad var det, skånskt finbröd. Sen så köpte vi en sån här liten ostkaka och grädde. Philadelphia ost med vitlökssmör. Jag brukar ha det på knäckebröd. För jag äter det på jobbet som lunch. Vi har köttbullar till Sebbe. Och köttbullar till mig. Vi köpte yoghurtbar. De var inte jättefina. Men ändå helt okej. Också choklad. Och så ska jag göra chokladdoppade yoghurtbar ikväll. Nu lägger jag in chokladet i kylskåpet som en psykopat. Och sen det sista vi köpte var bara 5 stycken nudlar för 5 för 20. De har haft det erbjudandet ganska länge nu. Så passa på varenda gång vi är där. Vi köpte en Pepsi Max till mig. Det var allt för vår veckohandling. Ja, vi har ju börjat veckohandla istället för att månadshandla för att det funkar bättre för oss. Just nu. Vi gör inte av med lika mycket mat som vi gjorde innan, så det funkar bättre att bara veckohandla. Hittade du en påse, Selma? Nej, ingenting alltså. 1-4. 3. Nej, 4. Nej. Jo. Nej. Nej, du hade ätit pizza. Pizza är din favoritmat. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej, du skyller mig mat. Nej. Du kan äta pizza. Alltså. Ni har inte päron? Ja, vi har tagit på. Okej, ja det såg jag nu. Jag kan ta yoghurt istället då. Här har vi köpt lite. En Big Share. Och jag tog en glass. Och Sebbe en milkshake. Ja, sen fick vi 4. Så och så. Det är bättre än att inte få några. Jag tycker vi ska ha kvar en glas. Ha kvar. Och så en också. Ja. Packa ner dem andra. Alla andra? Ja. Okej, men jag använder dem mot 2 mer. Ja, men nu får vi någon stor. Men vi ska inte, nej, Tova, vi gör en sak. Vi gör inte 2 saker samtidigt, vi bara gör en sak. Nu är det bara det. Nej! Nu, jo. Nej! Jo. Nej! Alltså, du är så fucking ADHD barn, jag orkar inte. Vi gör inte 2 saker samtidigt. Nej, nu har jag satt glasen där. Nej, jag ska in där, för vi ska inte, det gör man inte först. Det är saker vi använder dagligen. Men vi kan använda de glasen. Men vi kan använda alla glasen, Tova. Vi är väldigt dåliga på tömman här. Shut the fuck up, bitch! Akta, nej, akta kniven. Nej. Vill du kasta den inte? Men kasta den då! Du vill ju inte! Kasta den! Fångar du då? Kasta den då! Så jag fångar den! Nu är köket fint igen. Det var riktigt jävla äckligt innan. Igår så packade jag 2 flyttlådor. Så vi ska... Ja, glas.
Så vi ska packa ner lite till. Vi har ju vårt lilla förråd här. Och här är ju massa saker som vi inte använder liksom. Så det kan vi ju packa ner redan. Vi har inte städat färdigt, Tova. Var har vi med oss? Vi har sovrummet. Du ska sätta på lakan och sånt. Det gör vi nu. Ja, okej, vi gör det först då. Men innan det. Alltså du har alltså så grov ADHD. Men jag faller upp, jag tycker. Du kan liksom göra färdigt en sak innan du ska jag... Saker jag tycker göra. Inte om att göra samma sak för länge. Nej. Nej. Men det går ju nästan färdigt. Är jo, det men... konstigt? Det ser ut som du gör här hemma eller? Va? Du gör ju aldrig färdigt någonting. Men du jag... bara påbörjar och sen bara. Ja men nu är det mycket kvar. Nej men jag vill nog göra något annat. Men alltså. Vi ska byta lakan. Men nu tänkte jag bara visa först vad vi köpte på Biltema igår. Mm. Okay. Vi behöver ju åtgärda. Selma. Lite saker i lägenheten, för Siri har till exempel klöst sönder alla listor. Hej. När man pratar om trollen. Ja, när man pratar om trollen, nej, när man pratar... Vad skulle du säga? Jag tänkte säga det när katten är borta där han sa mössen på bordet, men det har inte alls med det att göra. Nej, det är två skilda saker. Ja, nej men det här så här silikonfodret som sitter på vissa ställen har hon också. Löst sönder. Så vi har köpt silikon. Sen så behövde vi även spackla igen hål i väggarna och måla om. Så vi har köpt väggspackel. Och eftersom listorna har hon klöst på ju, så snickeri spackel. För det är ju bara att spackla över och sen bara måla över, så syns ju inte det. Och sådana här spackelspadla. Det är ett superlim. Behöver limma igen käften på Sebastian. Ja. Det är många som försöker men lyckats. Ja, det var det. Vi har sånt superlim på jobbet. Sånt här som man får inte ta på det. Så att det bara på några sekunder typ. En gång så råkade jag ta istället för ögonfranslim. Var det vanligt? Så tog jag så här superlim. Jag råkade ta fel förpackning. Alltså Siri. Jag hade kunnat bli blind. Jag kommer aldrig komma ut. Alltså vi är som Pernilla. Ja, kolla. Alltså se på ett avsnitt av Valgens värld när Pernilla typ så här öppnar ett sovrum. Det ser ut så här. Hon kommer inte ut, hon har fastnat. Hon kan inte hoppa. Oj. Duktig. Nu ska vi byta lakan. Tryck, det är 2-1. Det var Selmas huvud. Hon faller under. Var nu? Selma? Ja. Selma? Selma? Hur gick det? Kolla så hon har huvudet kvar. Hon är ensam. Hon ligger bara helt förskräckt. Hon har huvudet kvar. Va? Så skönt. Va? Nej, det där gillar hon inte. Hur gick det? Väldigt kul. Oj. Oj, oj, oj. Oj, ah, du blev så jävla statisk. Nu kommer jag med ett litet tips. Om ni vill ha ett väldoftande hem. Clean väldoftande space hem. Spray. Det luktar så jävla gott. Den for är i warm cotton. Och det jag tror även är det. Nej, det är nog inte det. Warm cotton eller warm? Warm. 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 Okej. Okay. Jag tror det är den jag har i parfym också. Men jag är inte säker. Jag har skin i alla fall. Nej, jag har nu shower fresh. Men den luktar i alla fall sjukt gott. Och den kan man ju så här spraya på sängen när man har bäddat klart. Det gör jag alltid. På gardiner, på soffan. När man har tvättat. Spraya på kläderna innan man hänger in det och sånt. Fett nice. Nu sprutar vi. Det är sprutparty här inne. Fan, du sprutar, Tuva. Vi blöpar hela golvet. Alltså vad fan, du har lugnat ner dig. Sluta håll på. Så är det inte roliga saker. Okej, förlåt, jag ska sluta. Titta här. Titta vad som ligger här.
Är det en liten Seima? Nu ska jag hänga in lite tvätt. Jag använder inte sköljmedel, så jag sprutar på sånt här linnevatten innan det åker in i garderoben. Alltså jag hade planerat jättemycket idag som jag skulle göra. Bland annat att jag skulle och på second hand, sen skulle jag ta bilder till Instagram och sen lite andra små saker som jag också skulle göra idag. Jag har inte gjort någonting, alltså för det första, alltså jag har typ inte sovit någonting i natt. Jag hade ju köpt det sånt här blivit tabletter, men alltså jag tror att jag har slängt den lådan de kom i. Och så har jag inte packat upp dem för att jag kunde inte hitta dem någonstans igår. Jag har fortfarande inte hittat dem. Så alltså, jag har inte sovit någonting typ. Jag har varit så jävla trött idag. Jag har ändå packat några lådor. Och sen så har jag hittat ganska mycket i förrådet som ska slängas. Typ kökshanddukar och sånt här som var äckliga. Så bara vad fan slänger de ändå, för att vi hade typ 50 stycken och det behövs inte 50 stycken. Och sen lite så här handdukar som är missfärgade och skit. Som jag liksom har sparat för att jag bara, ah, man kan ju använda det någon gång kanske. Men nej, alltså det är lika bra att bara slänga skitet. Det är inte lönt att asa på det från lägenhet till lägenhet och så bara det ligger ändå. Och sen lite så här kuddfodral och sånt här som jag vet att jag ändå inte kommer ha någon användning för. Jag har nämligen samlat på mig en hel låda med produkter. Det är saker som jag vet att jag inte kommer använda. Så jag tänkte att en av er kan få den här. Så om ni är intresserade av att få den här boxen med massa olika produkter. Så det enda ni behöver göra, det är bara lämna en kommentar på denna videon. Och så skriv ert Instagram-namn. Så att jag kan kontakta er där, så att ni kan skriva er adress. Så att jag kan skicka den till er. Det är det enda ni behöver göra. Jag ska faktiskt ta och använda en hårmask idag. Så jag ska schamponera håret. Ha i den lite och sen hålla ur det. Jag vet inte vilken ska jag ha. Jag försöker ju så här använda upp grejer som nästan är slut. Jag har en ansiktsmask. Hårmask från Moroccan Oil. Ja, som ni såg. Det är inte jättemycket kvar, så jag tror jag använder upp den idag. Den här är det. Den är faktiskt väldigt bra. Hårinpackningen är i. Nu tänkte jag att jag ska göra de chokladdoppade jordgubbarna. Kastrull med vatten i. Och så har vi en skål som jag sätter över. Så smälter vi det i ett vattenbad. Så tar vi lite bakplåtspapper bara och lägger ut här bredvid. Så kan man lägga jordgubbarna där när de är färdiga. De får ligga här lite. Så tänker jag att jag tar en tallrik, lägger dem på sen och så får de stå i kylskåpet lite. Eller om det går, nej, de får stena. Okej, nu ska vi lägga över, det verkar inte stena. Så jag tänker att vi lägger över på tallriken bara. Skulle gjort det direkt från början bara, men
Ja. Lätt att vara efterklok. Jag sitter väldigt mycket här i sängen idag. Nej, men jag tänkte prata lite om logistiken bakom vår flytt. Jag har ju nu de senaste veckorna försökt spela in ganska mycket videos och vloggar så att ni får upp under tiden som vi flyttar. Så när ni ser den här vloggen så är vi ju närmare flytten än vad jag är nu. Som jag sagt innan så måste jag spela in några veckor i förväg, för annars hinner jag inte med, eftersom att jag jobbar ju heltid också utöver detta. Så jag har inte jättemycket tid någonsin. Vi får nycklarna den 1 juni. Och då är tanken, det är en tisdag. Så det är tanken att jag ska gå upp tidigare, cykla och hämta nycklarna. Och cykla till lägenheten och kolla hur den ser ut. Vi har ju inte sett hur den ser ut, vi har ju bara sett bilder. Så det blir liksom första gången jag ser lägenheten också. Och då tänker jag att ni får följa med. Jag ska vlogga 2 dagar den veckan. Så tisdag och onsdag har jag tänkt. Så ni får vara med lite i flytten. Så ni får se lägenheten då första dagen, som jag också får se den. Och sen så ska jag sticka hem, och sen när Sebbe kommer hem från jobbet med bilen så ska vi proppa bilen full med flyttlådor och bara köra dit och sätta. Och så ska vi göra så några gånger. Vi ska ju inte flytta långt, vi ska flytta ungefär 2 kilometer ifrån där vi bor nu. Så vi kan ju liksom göra så här att vi proppar bilen full, kör dit, bär upp det, kör hit igen, hämta mer grejer. Det funkar liksom. Så gick det ju inte förra gången när vi flyttade, för då var det ju typ så här 15 mil enkel väg. Så då kunde man ju inte hålla på och köra fram och tillbaka, så då var ju det allt tvunget att vara i ett flyttlass liksom. Nu är det ju lugnt, alltså jag hade ju fan till och med kunnat ta en flyttlåda på cykeln. Så vi ska bara försöka få dit så mycket som möjligt på tisdagen då. Samma sak på onsdagen, försöka få dit så mycket som möjligt. Och tisdag, onsdag, torsdag så är det ju tanken att vi ska bara köra dit flyttlådor och så här små grejer som vi kan lägga i bilen. På torsdagen har jag tänkt att vi ska ha fått dit allting. Och att jag ska gå upp tidigare, cykla dit och liksom börja packa upp och sätta in saker, typ hänga in kläder, packa upp glas och sånt här som ska in i köket. Såna grejer, så att det kommer in på sin plats. Sen fredag, lördag så får vi hjälp med att flytta alla stora möbler. Så sängen, bord, stolar, soffa, sådana grejer, tv-apparater. Sånt som är lite svårt att få in i en bil. Då får vi hjälp med det. Och på lördagen så är det ju tänkt att allting ska ha blivit flyttat såklart. Och att den här lägenheten ska vara helt tom. Och att allting ska vara i den andra lägenheten. Och att vi liksom flyttar in på riktigt på lördagen. Och då kommer den nya lägenheten vara vårt nya boende. Och den här lägenheten får bara stå tom. Sen veckan efter så har vi faktiskt besiktning av den här lägenheten. Men inte för att vi ska flytta ut, utan för att vi har ju varit med i en sån här liten twist. Hyrestwist. Med vår hyra, matten är för hög, och så har det varit med hyresgästföreningen och sånt här. Så det ska vara en besiktning med hyresgästföreningen och typ någon från hyresvärden eller något, så ska komma hit och kolla på lägenheten, liksom kolla skicket, kolla storleken och sånt här, så att de kan sätta en hyra som faktiskt gäller för den här typen av lägenhet. Så de ska komma på någon besiktning då. Jag tror det var på onsdagen. Men den veckan i alla fall så ska vi också, alltså, städa den här lägenheten. Fixa saker som behövs fixas. Jag vill försöka ha fixat innan. Men jag vill heller inte börja för tidigt med att typ fixa listorna och sånt här. För jag vet ju att Siri kommer klösa på dem igen. Jag har ju läst det här om att vissa katter inte tycker om att, alltså att klösa på klösträd. Utan de vill klösa på trä.
Så jag vet inte, vi måste typ fixa någonting sen om vi har flyttat. Alltså om jag ska gå ut och ta, gräva upp ett träd. Nej, men typ ta in någon stor jävla pinne eller någonting som hon typ kan ha och klösa på. För att hon vet ju att hon ska klösa. Men hon klösar aldrig någonsin på någon av klösträden. Och liksom hon ställer sig heller inte så här storklöser på soffan. Så det verkar hon heller inte tycka om. För det gör ju Selma. Utan hon tycker om listorna. Nej, men den veckan därefter så tänker jag att vi ska storstäda här och fixa och allt sånt, så att den här lägenheten liksom är helt tom, är städad och vi behöver inte bry oss mer om denna liksom efter det. Har inte fått någon tid för någon besiktning än, så vet fan när det blir. Men vi har ju den här lägenheten juni ut. Alltså jag är så taggad på att flytta. Alltså nu är det lite så här, eftersom jag inte har sett lägenheten så är jag extra taggad på att se den första gången. För att jag vet ju liksom inte. Det är ju svårt att så här visualisera i huvudet. Typ på hur, vad ska jag ha för möbler? Jag vet ju typ vad jag vill ha för möbler. Men ändå, alltså vad ska man ha för möbler? Hur ska man göra? Hur ska man inreda? Bla bla bla. När man liksom inte har sett lägenheten på plats. För att typ jag kan ju ha fått för mig att typ köket är jättelitet. Men egentligen så är det ganska stort. Eller att vardagsrummet är jättestort. Och så är det egentligen litet. Alltså det är ju svårt att se från en planritning, och planritningen stämde heller inte överens helt med fötterna som vi har sett. Antagligen för att det är en gammal lägenhet och planlösningen liksom är gammal och de typ har renoverat. Alltså jag är så taggad. Och jag är så taggad på vår balkong. Vi kommer ju ha en stor inglasad balkong på 12 kvadrat. Högst upp, vi bor högst upp på 5:e våningen. Med liksom utsikt över Pålsjö. Och vi kanske till och med kommer att se havet. Jag vet inte riktigt. För det lutar ju. Det ligger ju på höjden. Helsingborg lutar ju neråt. Så vi kanske ser havet. Även fast det är högre hus längre fram. Vi får se. Kanske ser Danmark. Inte för att det är någonting att se. Men ändå. Nej, men alltså tänk att sitta där ute. En så här regnig kväll. Man har tänt massa mysiga ljus. Liksom regnet bara snattrar på fönstren. Snattrar heter det ens, jag vet inte. På fönsterna. Och man typ sitter där med en kopp te. Och bara njuter. Och misarna ligger där ute och sitter och tittar på fåglar eller någonting. Det enda problemet jag har just nu. Det är ju, alltså jag har ju kollat ut möbler och sånt här. Varenda jävla möbel som jag vill köpa till nästa lägenhet. Finns inte i lager. Har inte funnits i lager på typ 2 månader. På Ikea. Så det jag är mest rädd över, det är ju att det kommer ta typ flera månader innan det kommer in i lager igen. För att det är ju jättestora leveransproblem just nu. Och då kommer vi liksom sitta i den jävla lägenheten utan några möbler typ. Men liksom den här lägenheten vill jag ju verkligen så här, alltså så att det känns som ett hem. Och då vill jag ju liksom ha mer än typ soffa, bord och matbord i mitt vardagsrum. Så det är lite jobbigt. Alltså jag är rädd för det, att det inte kommer komma in i lager. Det blir jobbigt för det är liksom så här förvaring. För jag tänkte köpa Ivarskåp, som ni säkert vet, alla har såna. Men jag ska betsa dem. Har dock inte bestämt mig om jag ska betsa dem vita eller bruna. Men jag tänkte att jag ska ha såna under tvn och sen mot en hel vägg, och i dem så ska vi ha under tvn då såklart alla saker som hänger med tvn, liksom spelkonsoler och massa sånt här skit, och sen typ sällskapsspel och allt sånt skit. Och sen är det de andra skåpen som jag tänkte att vi ska ha liksom så här typ finglas, porslin och sånt som vi inte använder så här jätteofta, typ fin porslin och sånt istället för liksom ett vitrinskåp. Så det är lite jobbigt om den här förvaringen inte kommer gå att köpa, för då får vi ha flyttlådor ståendes länge. Men ja, alltså jag har jättemycket planer för lägenheten, och jag har bestämt mig för att jag ska liksom måla om där också. Och jag har inte gjort det någonsin innan, för att det har liksom känts så onödigt att liksom typ måla en hyresrätt, för att man lägger pengar på färgen liksom. Och sen så eventuellt behöver man måla tillbaka det till en typ vitt när man ska flytta ut. Men jag känner liksom att jag vill verkligen känna att det liksom är mitt hem. Då vill jag ändå kunna, ja, måla om och få det så som jag
vill ha det. Även fast man kanske inte kan få det 100% som man vill ha det. När man har en hyresrätt. För man kan ju liksom inte så här, typ slå ner en vägg och grejer. Eller byta kök. Men i alla fall. Så mycket som det går att få det så som jag vill ha det. Så att det verkligen känns som hemma. Så att vi liksom kan bo i den här lägenheten i flera år. Så att vi inte behöver flytta flera gånger. För att jag hatar hemmet vi bor i. Min största skräck. Det är typ att de som har bott där innan typ har rökt på balkongen. Och att det kommer lukta inrökt. Det är min största skräck. Alltså det har jag tänkt på sen. Alltså vi så här skrev på kontraktet. Eftersom vi inte har varit där. Och sånt vet man ju inte genom att se en bild. Det är min största skräck. Oh. Vad fan hände? Katterna har en vattenskål i badrummet som är av porslin. Så när vi städade hade vi satt upp den. Sen man hoppade upp och slog ner den och den gick i 1000 bitar. Ja, jag har dammsugat upp den nu. Kattjävel. Jag har sovit så länge idag, alltså. Jag kunde inte somna i natt. Alltså senast jag kollade på klockan. Då var klockan 5 på morgonen. Alltså jag har inte kunnat somna. Jag har försökt och försökt och försökt. Men det har inte gått. Så jag bara, ja, då får jag sova lite. Så jag satte mitt alarm på klockan 2. Så det är då jag har vaknat. Nu är klockan 2:20. Jag ska äta min lyxfrukost i alla fall. En ny familj. Här har vi en ny trädgård. Och det här är allt annat än svensk. En tropisk gradusträdgård. Det här kommer vara typ ett grafiskt inrätt. Typ, jag tänker kanske en sexa eller nia. Nu var det ännu en grej som sprack över hela golvet inne på toaletten. Så jag bara hade satt sin deo precis där dörren. Alltså när man öppnar dörren så den här grejen som håller ihop dörren och hyllan liksom, den öppnas upp och om man ställer sig på där så ramlar de ut när man öppnar dörren. Det här har ställt sin glasdeo så hela den gick i 1000 bitar. Ja. Jag tror jag ska gå ut, öppna upp balkongen och gå ut och så får katterna vara ute lite. Sebbes syster är här idag. De är och kollar på TV. Men hon ska få våra utmöbler. Stolen och bordet. För vi ska inte ha dem i nästa lägenhet. För vi ska ju ha en inglasad balkong. Så då vill inte jag ha utemöbler liksom. Jag tycker det ser skevt ut. För det är liksom inte utomhus. Men det är ändå inte inomhus. Ni fattar. Jag har ju satt fröer från tomater. Och det har kommit upp lite. Men jag har kommit på nu att jag har ju glömt att vattna dem. I flera dagar. Så de ser döda ut. Alltså det har knappt kommit upp någonting. Så jag, alltså de borde ju vara mycket större. Om det ens ska bli någonting av dem. Men ja. Vi får se. Jag satte dem mest för skojs skull för att egentligen så har jag tänkt odla, men eftersom vi ska flytta så vill jag inte liksom behöva flytta på massa så här halvfärdiga plantor. Så då har jag skitit i och liksom förodla och så tänker jag att jag kanske kan sätta någonting som klarar av att bli sått i juni som jag sår direkt sen när vi har flyttat, eller så skiter jag i det helt. Så får du vänta till nästa år. Och jag har ju lite planer på odlingsfronten. Som jag har tänkt nästa år börja
kolla lite mer på. Som jag verkligen hoppas att det blir av. Det behöver inte bli nästa år. Men nästa år igen. Men det får ni se mer av när det väl händer. Det är det bordet och stolarna där borta. Det som har ramlat. Som hon ska få. Sen det här sättet. Den här soffan och det här bordet. Det är mina föräldrars. Från början. Och vi har haft det nu i typ 2 år tror jag. Vi fick låna det från dem. Så de ska få tillbaka det nu. Jag ska fixa lite grejer till Instagram. Lite bilder och så här. Sen. Men jag tänker att jag ska göra det senare. För att jag ska ta lite foton. Men jag vill ha lite varmare ljus. Så jag ska vänta till typ så här 7-8. När solen börjar gå ner. Jag har ju dansat när jag var mindre. Jag har ju gjort Let's Dance. Alltså jag vet ju hur jag liksom. Jag har så tacksamhet för mitt liv bara. Att jag får uppleva allt det här. Det är helt sjukt. Jag sa ju att jag skulle ta bilder till Instagram. Men alltså vädret har blivit så dåligt. Det var ju sol och så innan. Men nu är det helt mulet. Så det kommer liksom inte bli det här fina varma ljuset från solen. Och då blir det liksom inte som jag tänkt mig. Jag har det jättetråkigt. Jag har ingenting att göra. Vad pojke. Så att efter det så har vi fått lite så problem. Då har vi kommit in i Jag spelade Sims i typ 10 minuter. Så det var enda gången jag bara startade och sen bara, nej, tycker inte det är kul. Jag har jättetråkigt. Jag vet inte om jag ska typ packa ner finporslinet. Det lär vi ju inte använda. Alltså jag funderar på om jag ska göra mig av typ den här skålen. Typ, alltså de här är fina. Men. Alltså vi använder aldrig dem. Den kanske sparar. Men det är liksom så här. Det typ. Passar inte in i. Det jag tycker är fint. De här tycker jag är fina. Här från Rusta. De här är jättefina. De är köpta på GKs. Jag hade velat köpa fler. De har såna där, vet jag. Så jag längtar tills man kan åka till GKs. Och köpa fler såna tallrikar. För att Selma har slått sönder dessa. Nu är det inte så att jag bara skyller på henne. Utan det är sant. De har stött på bordet och hon har slått ner dem. Sen vet jag inte. Jag har en tanke på att göra mig av med det. Alltså ni ser, de här är så slitna. De här tallrikarna. Sen är de så platta. Jag hade velat ha tallrikar med lite mer. Alltså kant. De här svarta har det. Så jag tänkte att de typ svarta kan vara så här våra vardags. Tallrikar. Eller de här. För ganska ofta äter vi på små tallrikar. Så att det här hade varit våra typ vardags tallrikar. Och göra mig av med de här vita, tråkiga tallrikarna. Det är ju de här typ så här de billigaste tallrikarna man kan köpa i ett set från Ikea. Jag vill liksom ha så här porslin och glas som jag liksom verkligen tycker om och som är lite speciella. Och inte såna här tråkiga. I nästa lägenhet så vill jag verkligen ha det så här att vi typ bara har ett skåp. Det kommer vara mindre skåp där för de är inte lika breda. Så då blir det typ 2 skåp som blir som ett här. Men att det bara är de 2 som där liksom är glas, tallrikar.
skålar och koppar i. Så att vi inte har typ 15 skåp som nu. För vi behöver inte ha allting framme. Finporslin sånt här ska vi ha, ska vi inte ha i köket. Utan det ska vi ha, det berättar jag om. Och sen sådana här saker som jag vet att vi aldrig använder men som jag ändå inte vill göra mig av med. Förstå i förrådet liksom. Typ som jag har gjort nu, jag satte liksom alla tallrikar här. Och alla glas. Vi ska heller inte ha alla dessa glasen sen för att jag har hittat glas som jag ska köpa som jag är helt kär i. Och jag får inte lov att köpa glas. Men de här tänker jag köpa. För alltså det är de finaste glasen jag har sett i hela mitt liv. Och jag vill inget annat än att äga dessa glasen så jag tänker köpa. Men det känns liksom bättre att så här kunna ha allting på en och samma plats. Och att det liksom inte så här ramlar ut saker när man öppnar det. Här är en fluga här i taket som Siri vill ha. Ska du ta den? Ska du ta den? Du tar den. Du tar den. Ja, ska du ta den? Kom här. Du får ta den. Nu. Fick hon den? Tog du den? Tog den. Man släpper ju den. Du får ju hålla ihop tassarna, säger jag, annars sticker den ju. Vad tog hon vägen? Den där. Den är i soffan, Selma har den. Selma har den. Selma har den. Siri, kom! Nu är den nere. Selma har den. Ja. Ja. Selma har ju den. Hon äter den. Jag tror det. Ja, det var den flugan. Jag tänker faktiskt att jag ska ta ner gardinerna här för jag vill tvätta dem. De har ganska mycket hår på sig, de har ändå hängt här i mer än ett år utan att de blev tvättade. Så vi tvättar dem. Och så tvättar jag dem med en sån här svamp i. Som, för det, då fastnar håret här. Och så är de ja, nytvättade och fina när vi ska hänga upp dem sen. Sen så måste vi ta ner gardinstängerna för att de satt ju inte här när vi flyttade in utan här var inga överhuvudtaget. Så de behöver vi ta ner och spackla igen hålen. Vi kunde bara ta ner stången på ena sidan för just där så har vi använt konstiga skruvar med typ så här man bör såna här skärmbits. Och det har vi inte. Men där har vi fått ner och sen så har jag även spacklat igen pluggarna. Så ska jag bara ta sandpapper och sen måla över. Men jag tror faktiskt inte att det kommer bli mycket roligare nu. Det får faktiskt vara allt från vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera. Vi ses i nästa video. Hejdå! I sat down by the ocean, beside tears that I feel, fill up with emotion.